nih. Jonas. Hallo. Hejsan och välkomna till ännu ett samarbete mellan UAE och Spökjakt Sverige. Och Matti, var är vi idag? I Frammegården. Ja, och så har vi också vinnarna av tävlingen med oss. Och det är tjejerna bredvid mig. Och Madde, vad händer sen? Ja, vi ska på guidad tur så ni ska få följa med in. Så bara häng med här. Är det någon som har någon fråga här? Eller? Ja, jag tänkte på den här galgbacken. Har den varit... Ja, det var just här. Här. Just här liksom... huset stod det så bara halshuggning och så bara påler så vad ni gjorde, vet jag. Och så band de fast folk då och så eldar de. Det var häxor, häxbål typ eller? Vad sa du? Var det häxor mest eller? Ja, ja. Häxbränning kallar de det då. Ja. Ska vi gå in och så får vi höra mer? Ja, här finns ju som sagt vad under här. Ligger det benen alltså samt i alla hörnen här i huset då finns det kvarlever av en människa. Och det är för de var tvungna att lägga nytt golv för att det var så dåligt och då fann de det där. Och då ledde de där ligga kvar då för de trodde att det skulle skrämma bort onda andar då. Har du upplevt något övernaturligt i köket? Ja. Det har jag gjort. Vill du berätta någonting om det? Ja, jag har ju sett folk som har gått här som inte finns inne här. Personer jag har mött då. Ja. Och hört rösterna innan jag kom in. Då jag hört har jag varit uppe så jag har hört röster nere. Och tvärsom då. Ja. Det var inte länge sedan jag var ju mycket ensam här och då gick det folk. Det var som 10 personer skulle gå med stora marschgänger. Som man hade i det militära. Jag hörde sen så klom, klom, klom. Man gick upp och tittade, det var inte något. Man kom tillbaka ner, då hörde en röster och stomp och ben då, som ger folk som gick då. Mm. Ett skåp som är lite speciellt där kan öppnas av dörrar och klappar och där flår lite så. Alltså. Det har inträffat mycket. Mm. Men är det många som har dött här? Ja, det är en del de har haft liggande tillfälligt då. Som har dött här på stället då. Mm. Och kanske från en annan grannhus då som har legat här. Det har jag säkert gjort för att de kanske inte har plats att komma till kyrkan. Vet du, då fick de ha dem hemma. Och sen alltså bäddade de det finaste de hade och gjorde en ceremoni hemma då. Lade de gamla bibeln och... Sandboken på bordet bredvid då. Och tände ljus. Och någon i familjen då. Där var gärna fadern. Han läste ur Bibeln då. Här har vi en säng då. Som är lite speciell. Den gråtande sängen kallad. Jag satt en dag med. Jag kom folk gående ute. Så satt hon och grät. Alldeles ensam. Då hade hon fött ett barn. Och barnet var dött. Så var så ledsen då. Gammal skrivmaskin. Där får du inte undra på om man startar och skriver. Det finns ingen färgband och papper i då. Den har vi hört att den kan skriva av sig själv. Ja, eller att man hör ljudet. Den startar så här och vi hör väldigt väl ner då. Ja. Här har vi Kirsti då. På frätter då. Fram i Kirsti kallad. Fräta framgården då. Hon har bott här eller ägt här? Och en par som var här, de tog mobiltelefon och tog ett kort nere vid den öppna spisen.
hade värme i den. Och när jag såg på kortet i mobilen, då var damen med på bild i värmen. Och sota, och precis så som du ser henne där, jag har sett kortet. Asså? Mm-hmm. Wow. Sen var det andra personer som låg här, de hade en riktigt stor digital kamera. Och det var 7 personer på kortet. Och de skulle skriva ut i en dator och göra kort, det gick inte. Det blev suddigt. Mm. Då gick de tillbaka till kameran och tittade om de hade gjort något fel. Bilden var klar och tydlig som jag ser i er ansikte. Jag har sett även den bilden. Fantastiskt, men kort gick det inte att göra. Nej. Då blev det suddigt. Mm. Det var ju lite konstigt. Ja. Det är konstigt. Ja. Men den damen var på det här kortet. Sen som du ser det med broschen och den blusen och allt. Men var det hon... Hur klart och tydligt som helst. Var det hon som dog... Ja, 40. Ja, 40-talet. Vem 40, var det som 40, dog 1912? 44. 44. Och då satt de ner och skrev testamentet något år tidigare. Då undrade de farbröderna som var med, för de hörde att sprang folk uppe här på övre våningen och mådde främmande nej. Det är småfolket, sa Kersti, och det är mina goda vänner. Och då var det en av dem som ropade ner att hon skulle inte skriva under något testamente. Så det blev 2 år senare som det blev undertecknat då. För det kommer att hända saker och ting på gården. Och spöker har gjort ända sedan att finnerna vore här då. Det var för det är ju för att det har varit gäljeback och häxbränningplats antagligen. Mm. Ända sedan den tiden det har hänt saker. Och här har jag varit med min tingest. Det var folk från Värmskog här. Mormor och morfar. Det måste inte stå ner. Jo då, i alla fall så låg det en fotboll hade de ställt upp. Och där låg damer från Lidköping. Jag hade ställt en stol och så mobiltelefonen och liknande för att bli aktiverad om det händer någonting här. Mm. De var nere och de hade bäddat så vi fick inte komma ner då. De låg fotbollen där och så låg det en tennisboll där. Och så låg det en sån här badboll, fast större. Den storleken som den. Eller som den var. Mm. Låg där och så låg tennisboll. Vi stod och pratade först så hörde vi människoröster inne här. Jag pratade men vi kunde inte höra vad de sa. För det var dessa ungarna som hörde att det var människoröster. Och 1, 2, 3 så kom den fotboll i den hastigheten och rätt i bordbenet där. Utan någon vidrörde. Men vi stod på mattan där. Och sen gick det folk nere. Då kände vi en vindpust som kom. Ja, lerade han här så här, för han reste ner på golvet då. Det där var ju naturligt. Men att fotbollen kom i en hög hastighet då, som jag visar där nu då. Det var ju lite märkligt då. Snyggt där. Det är rätt i det satte bra där. En jättehög hastighet då. Har det hänt någonting här inne i vinden då? Ja, det är ju barn som... De låste in småbarn som frös ihjäl. Ja. De hade hört skrik. Och gungstolen är där. Jag får inte undra om man... Han är kanske någon av er som ska ligga upp och på. Så kan den börja gå till er och gunga. Mm. Och där knarrar och det har sig. Mm. Den har jag hört väldigt många gånger när jag har varit nere då. Att det gungar här uppe då. Mm. Det hoppas vi på. Och det knarrar i golvet här och det i soffan och... Det är så olika. Du sa förut att här inne så har det blivit barn som har stängts in. Ja, så det var ju barn då. De låste in och... Så går det rykten om det att de frös ihjäl och de hörde skrik, men då var det redan för sent. Mm. När det kom hit då. Mm. Men du har aldrig sett någon så? Nej,
sett har jag inte gjort det, men jag har hört som jag berättar av dem som var här i fjol från Värmskog, där vi hörde ju människoröster och jag har ju hört det sen av folk att prata uppe här när en går ner och när en kommer i så blir det tyst. Jag pratade med en som hade hört det samma som låg under veckan här. Mm. Han har legat här 28 gånger. Mm. En ensam person har legat ensam här. Oj. Och han har hört det samma som jag berättade. Mm. Men man vet inte ungefär hur många där som har dött just här i huset, eller? Nej, det vet man inte. Det är ju en del då. Det är det ju. Fem röda, fem svarta. Matti, berätta vad som händer nu. Vi tänkte dela upp grupper nu. Hur då? Dra kort. Dra kort. Men alltså, får man inte visa kortet, eller? Jo. Det är vilken grupp vi hamnar i. Åh oh, nej! Jag vet inte efter alla... Nej, jag vill ha någon. Nej, jag skojar. Kaffe? Du är ju svinglad. Svart. Vilka är svart? Här är svart. Ja, då kommer ni hit. Yes. Det är luktigt. Det är vi som börjar. Ja, det gör de väl. Jaha, är ni laddade? Oh ja. Ja, vi är laddade. Det där lät inte trovärdigt. Ja, ja. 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 Jag har sett för några filmer. Ja, då går vi in då. Yes, yes. Let's go. Det är första gången. Ja, det är det. Ja, men det är spännande. Det är debut. Den där är jag för... Det där. Statisk elektricitet. Du undrar rönden? Ja, sett det eller man bor... Eller där? Ja. Ja, sett den där. Ja. Rönden på den går det. Om det... Eller där är varme tror jag, men vi får se. Ja. Den är på en... Det är ju lite varmare. Vad är det? Det kändes som att hon var bakom ja. Var det? Ja. Usch. Är här jag trodde den här uppe. Jag är bara här för att vara kompis. Jag vet inte. Oh, oh! Vad är det? Den går upp massor här. Ja. Men det är inte kameran kolla, kolla elementet. Där. Ja, det är kanske kameran ja. Nej, elementet. Är det elementet? Ja, typiskt. Eller? Vet inte. I alla fall eller är det där? Kolla, nu är det ett annat ljud. Så nu är det någon som håller på. Också. Och här måste det vara, det är nog det här, inte känna av kameran. Ja, där är ju. Men kan vi gå in i det här rummet, ska vi... Ja, du kan gå in här. Jag ska se vart kameran här är, jag sitter där uppe. Men just när ni fick utslag nu så kunde ju lika bra... Hallå. Kolla när du drog den, det är ju konstigt också. Jag är bara här för att vara kompis. Var det någon som satt i sängen där vid den röda lampan? Shit. Vilka rysningar jag fick då. Vad tror du? Är det någon som har sett oss bredvid? Jag har sett mig. Är vill du? Ja, det är första gången jag gör det. Så jag vill inte sätta mig på henne. Nej. Kan du få den gröna lampan att blinka? Vad jobbigt. Men det är ju så i fötterna tycker jag är jobbigt. De vill jag gärna lyfta upp. Jag rusar hela knappen. Ska vi hålla på? Jäklar. Vad är det temperatur? Kolla med den där om den är varmare. Om du riktar den på. Men det är någonting under sängen är det ju. Ja. Men det kändes lite som en fårskinnspärl eller någonting jag satte fötterna på. Men det är mjukt var det. Nej, det är inget här. Men det var jättemjukt. Oj. Vilken var det? Var det den? Det är den. Ja. Det är någonting som håller på den. Ja. Vad i helvete? Var det den? Det är den. Ja. Det är någonting som håller på den. Ja. Vad i helvete skott är det? Magen. Vems mage? Var det? Min. Nej. Det där var lätt som barngråt. Ja. Var det där? Eller? Ja, det där. Hörde du det? Där? Jag hörde också. Jag trodde det var hans mage. Ryser, fy fan, det måste ju varit där uppifrån. Vi ställer bara att ta... Det var någon som typ i... Liksom ja. Grät. Finns det någon barn här? Men slut!
Ta tag i den röda där, då vet vi att du finns här. Det var mage. Ja, men det andra, men det var ett skrik. Det var något utifrån. Jag trodde det var utifrån först, men det var det inte. Jo, men jag gick in i en förnekelse. Så konstigt ljud. Jävla konstigt. Nej, jag gör så här. Eller kanske inte. Brukar inte så där aldrig? Nej, så där högt brukar du inte hålla på. Det låter sjukt högt. Är det glatt nu? Vänta nu. Är det glatt nu? Vänta nu. Det var ljudet igen. Ja, jag hörde också det. Vem är det som gråter? Kan jag bara ställa mig upp? Ja, ställ upp. Det är något mjukt när man sitter i fötterna. Gör så, kom till den där. Shit, vilket ljud. Jag har ju sett det göra sånt här förut. Ni har sett dem innan ju. Men sådär har jag aldrig gått i. Nej. Så jag kan inte vara det. Ni hörde det uppifrån, va? Ja. Det är lite en om där uppe som låter, som gråter och går. Starta om den där så den står pipa. Ska du gå upp eller? Den bara stör ju. Ja, nu hör de. Jag tror inte det kunde vara din mage, vi har ursäkt. Ja, det är det lugnt. Nej, men du lät ju som att... Vi hörde dig just nu, kan du göra det där ljudet igen? Gör ett ljud på övervåningen om det där. Nu var det min mål. Var det som knakar här ute? Eller var det du eller? Nej, jag står still. Ska vi gå upp? Det här... Fan vad gungigt det här. Ja, lite faktiskt. Eller hur? Det känns som man är säkert... Ja, här. Ja, som det, fasen. Jag blir jätteyr. Alltså förut idag, i det här rummet. Och det här. Ja, jag känner yrighet faktiskt också. Det här rummet. Det här är omöjligt. Känner du någonting? Alltså ställ här inne, då ja, känns som hela huset välter. Ja, men det är så jag känner hela. Jäklar vad läskigt var det. Ja, det känns. Oj, jag ramlar nästan. Ärligt. Ja, men alltså, skämtar du? Jättevidrigt är det. Så här var det inte förut när jag var här inne. Nu håller den på igen, liksom. Kan du gå fram till den där gungstolen? Om någon är här. Jag sätter mig här och bara kollar, för jag har en kompis. Kom ner så vi kan gå ut därifrån, okej? Okay? Alltså kolla i den där gluggen som har. Har du night vision på den där? Ja. Alltså det känns ju som att det är någon som glor på den därifrån. Där emellan. Alltså fy, alltså jag är helt yr imorgon. Hitta en nalle här uppe. Är den gammal eller? Nej, jag tror inte. Kan du, om det finns någon här uppe, kan du sparka på den där bollen som ligger vid... Som ligger på tröskeln? Den bollen har ju ramlat bort. Nej, den jag såg den låda. Återställ den. Kom och sitta här nu igen. Nej, vänta, nej, nu håller den på. Nu är det något annat som börjar gå igång. Nu kanske det rör sig. Ja, fy fan. Sätt dig i gungstolen. Du bara ta på den gröna där. Eller röda. Du har gjort det förut. Har vi sett på filmer. För nu är det ett annat ljud. Då, det är ju någon annan funktion som håller på att klicka. Usch, jag sätter på den läskiga stolen här då. Daniel. Knakar. Finns det någon i detta rum? Vill vi spela musik? Kom fram till våra lampor, vi håller i händerna. Kom fram till våra lampor, vi håller i händerna. De gröna. De gröna. Eller så skriker du som du gjorde förut.
Den gör ett ljud. Det känns som någon låg här. Vad är det här? Halm. Här kan någon komma och sitta. Kom och sätt dig mellan mig och Elin här. Det känns ju skitskumt. Ja. Känner ni er rädda då? Eller känner ni... Nej, inte lugn. Jättelugn. Jättelugn. Ja. Här då? Yr typ. Yr, ja. Mm. Konstig så här... Ja, det gungar lite känns det som. Konstig känns det. Jag är inte rädd, men konstig bara. Om det hör så... du där uppe eller? Nej. Det lät inte som man gick där uppe. Vänta, jag har varit med tysta nu. Kom till tjejerna i soffan. Och ta på deras lampor de har, håller vi. Någon som fotstör. Ja, tre stycken. Så här, dum, dum, dum. Usch, alltså. Här är det min mage. Du ser inget konstigt i er, eller, kameran, eller? Nej. Det är någon som vill ha hjälp som skrek på oss. Åh, oh, shit. Nu fick jag världens rysning. Det var därifrån. Vill de komma? Från trappen. De behövde ju hjälp. Kom hit. Jag vill inte bli rädda för dem. Låter de andra gå in. Mm. Vad säger ni? Mm. Grupp två, den röda gruppen. Ja, grupp röd. Släpper in dem och ser vad de... Snacka! Oj, oj. Det här något de gick till. Det såg något. Ja, jag hörde något och fick en känsla bakom mig. Jag vet inte, det var ett nämligen på något. Ja, det kan det ha varit. Annars var det bra att det är med mor. Ja. Om det finns någon här, kom och rör den här. Så här. Känsla där. Det är bara för att det är kolsvart. Kolla om jag ger mig fänder inne. Förlorar du ditt barn? Knacka en gång. Det var någonting nerifrån. Mm.
Det räcker liksom inte som vis. Nej. Jag som skeptiker känner mig inte övertygad. Ja, får se källaren då. Aj. Finns det någon här? Om det finns någon här, gå mot vårat ljus. Vad är det som händer nu? Nu ska vi göra lite lekar. Ja. Sparklekar. Och det innebär? Vi snurrar flaskan. På grupp svart. På grupp svart först. Mm. Och den får ett uppdrag, den som blir det. Och så snurrar sen vi... sätter sig i grupp röd. Och då får någon från grupp svart en partner från grupp röd. Och vad ska grupperna göra nu? Det är två stycken, vad ska de göra sen då? Vi har ju... olika spel. Closet game, Ouija board, ghost radio i källaren, ligga själv i likbädden 5 minuter. Då är det alltså inga andra här inne. Nej. Svarta madam. Sitta i gungstolen 5 minuter. Där uppe, ja. Ensam i huset. Mm. Det är ju simpla grejer. Det klarar du. Då kör vi första gruppen då. Vad är första nu förresten? Det är closet game. Det är inte. Tydligt inte. Det var Daniel. Daniel. Daniel, vad vill ni helst inte ha? Jag vill helst inte ha det här och tända... Closet game. Ja, precis. Amanda, vad vill du minst ha? Ljus. Jag vet inte, det är väl typ så här, de här tråkiga som att sitta... i gungstolen. Ja, lite sånt. Jag vill inte vara i garderoben. Okej, då håller vi på garderoben. Closet game. Kör. Det var fan. Nej. Jo, det var inte gungstolen om du vill. Jag sa ju att vi skulle köra den på test. Nej, du. Det är closet game. Closet game. Nej, det var den du inte ville ha. Hur känns det? Inte ha. Nej, det känns inget bra. Det känns inget bra. Nej. Det är så smällan man får ta. Ja, jag tar det förlåt. Yes, Jonas, vad händer nu då? Du vann... Ja, jag vann. Jag åkte på en nitlopp. Ja. Ja, vi ska in i garderoben och spela ett spel som... vad var det hette? Closet game. Ja. Och det gick ut på? Att vi ska gå in i garderoben, stå där och vänta tills vi hör en viskning. Och sen ska vi tända ett ljus och säga, ge mig ljuset eller dra in mig i mörkret. Sen ska vi gå ifrån garderoben utan att kolla bakåt, utan att ljuset släcks. Och sen utifrån huset. Vad kan hända om... ja, det vet jag inte riktigt. Släcks ljuset ska det tändas direkt. Ja. Men vad kan hända liksom? Det vet ni inte. Nej, jag visste inte på det. Vad säger ryktena? Ingen aning. Det är någon demon säkert. Ja, det tror jag. Visa med ljuset i alla fall, det är inte in i mörkret. Ja. Jag tror att man blir för evigt förföljd av en demon eller så. Ja, jag skulle inte förvåna mig. Så det, men jag önskar ju lycka till. Ja, så, tack. Så syns vi. Jajamän. Oj. Går du in först nu? Och nu ska vi stå här, tysta.
Visa med ljus eller dra in mig i mörker. Det gick bra. Ja, det gick bra. Så med andra ord, ingenting hände. Alltså, mer lyckades ni med era grejen, eller? Ja, vi stod där i 2 minuter som vi skulle. Och sen så... Hörde ni någonting? Nej. Nej. Ni fick inte släcka ljuset innan ni hör in... Måste ju... Nej, men vi ska... det ska ju vara släckt där inne. Ja, ni ska... fick inte tända ljuset förrän ni hörde någonting. Aj då. Vadå, hur gjorde ni egentligen? Kan ni berätta hur ni gjorde? Det hördes inte ett skit. Vi stod där inne 2 minuter och 15 sekunder. Det hördes ingenting. Uh-huh. Så det stod väl där att vi skulle stå där? 2 minuter. Ungefär 2 minuter. Så. Ni ska stå tills ni hör ett ljud. Mm. Vi skulle stå tills ni hör ett ljud. Så ni får gå upp och göra om. Vill du ha med kameran? Nej, för fan så gärna alltså. Tänk på att ni inte står framför kameran. Där inne. Eller var det läskigt? Ja, men det där var läbbigt var det. Ni får inte gå in i garoven igen utan... Utan ett ljus. Nej, men de har gjort det. Ja. De har gjort det. Ja. Men var det läskigt? Applåd. Ja. Det var roligt. Ja, men det är ju saken. Ja. Yes, vad är nästa då? Vad var det? Ouija board. Vad är nästa uppdrag? Ouija board. Ouija board. Jag vill. Snälla flaskan, här är jag. Och jag. Det vill inte du. Nej, men får inte byta. Madde va? Madde! Och det gör jag. Ja. Så nice. Jaha. Nu är det ert uppdrag. Vad ska vi göra nu? Det här är inte så roligt. Jag gillar inte riktigt det här. Ouija board. Det här är lite emot faktiskt. 1979. Det är inte mycket som skrämmer mig, men... Jag är så här... Men alla är varnat för så anden i glas och sånt här. Att det här är the real deal. Så... Mm. Det blir coolt. Men vi får väl göra det för er skull. Det tycker jag. Vi vill ha massa likes på den här jävla videon. Om vi blir possessed. Ja, alla fått jobba i uppdrag nu, så att... Ja, men ja, vi syns om en stund. Vi kör. Lycka till. Du ska knappt nå. Det är 2 fingrar, nej. Har vi någon ande med oss? Kom och spela med oss. Säg vad du vill. Finns det någon namn där? Mannen i huset, vill du spela med oss? Sista chansen är om du börjar hysa. Vad är ditt namn? Skriv det på tavlan här. Ska vi tacka för oss? Vi vill tacka så jättemycket. Och säga hej då. Ja. Och sen ska man gå till någon sån här slutstation. Goodbye. Goodbye. Vad är det då? Goodbye. Hej då. Jävlar ett knakar. Ingenting. Nej, vi kanske inte kan spela. Vi vet inte riktigt reglerna. Och sen, men det knakar ju som fan i huset och så. Alltså. Så det var lite spännande. Men någon annan får spela istället.
Men var det läskigt? Nej. Nej, den rördes ingenting. Lite rördes, men det kan ju lika bra vara vi liksom. Ja, men alltså om det är så här små rörelser, då är det ju oftast vi. Men ja, tyvärr, vi dog inte. Yes, vilka var nästa två? Hur känns det? Nu känns det lite jobbigt alltså. Det bara de jobbiga för. Inte, du vill inte. Nej, de är tveksamma. Vi tillägger det, är det Ghost Raid eller Spirit Box? Spirit Box. Ja. Ja. Eller? Ja. Ja. Mamma. Nej, det stannar inte på Matti först. Nej. Röstning. Elin. Okej, så lägger jag inte på likväl. Oh, nej! Jävlar. Niklas. Niklas. Yeah. Känns bra? Ja. Inga problem. Ja. Jag var gömd. Nej, men det var väl de som skulle ner till källaren. Ja. Niklas och... Det är källaren, vi har satt en REM-pod där och så har vi satt en EMF-mätare. Mm. Så står spiritboxen, så står det tuggar redan. Så sätter där inne bara och... Så den står igen och håller på liksom. Sätt det på bänken, då är kameran riktad mot er. Mm. Och sen ska ni ställa frågor och vänta kanske... Du pratar då. En halv minut mellan, alltså, så den hinner svara. Ja. En halv minut mellan? Ja, mellan frågorna. Frågor, liksom. Finns någon här... Ja, vad heter du? Typ en man. Ja. Lite triggande frågor. Och inga lampor, det ska vara helt mörkt. Och stäng dörren efter er när ni går. Ja, stäng dörren också. Är det svinkallt där nere eller? Nej. Är ni pepp? Hur känns det? Skit. Ja, det är bra. Nej, det känns bra. Det känns bra. Ja, för fan. Ja. Men en lampa som man kan komma åt. Den här kan få använda dit, men inte mer. Inte sen. Hallå? Är det någon här? Är det någon här så får ni gärna svara. Är det något utsatt? Vill du prata med oss? Hallå, vem är här? Det känns som någon jävla stor blåsande. Den blev helt tyst. Istället för att så här högt som låter annars. Och Niklas bara... Ja, det var väl inget. Det var inte någon som sa något eller något sånt där. Men det var inget instrument som gick igång. Vad sa du? Det var inget instrument som gick igång eller? Nej, men REM-podden låter ju rätt högt från början. Ja. Och sen helt plötsligt så blev den ju mycket lägre istället. Ja, okej. Nej, du kanske menar... Nej, det kan vara kanske batteriet då, som håller på. Men det är alltså igång nu. Ja.
Liksom. Ja, det var lite små creepy att sitta där ändå, måste jag säga. Ja, men det är så här. Så att någon, det är, någon, men det var ju inte något. Och det kändes som någon som glodde. Jag satt här. Mm. Jag. Ja, det kom snabbt tillbaka. Mm. Ja, det gick snabbt. Det var ju max. Ja. En eller två minuter. Ja. Ja. Men så kan det vara. Ja. Det får man göra ett nytt försök på kanske. Vad vill du helst inte ha? Likbädden. Nu ligger jag själv i likbädden i 5 minuter. Är det likbädden nu? Ja. Alltså, ja. Matti tar den alltså. Men det spelar ingen roll, faktiskt. Djurgården, du gör den. Nej. Du vill ju så dö. Är ni beredda? 2, 1. Nu kör vi. Oh! Oh! Nej! Fuck. Grattis, grattis. Tack, tack. Det var till jag. Ja, det är du. Frida. Och där vill hon inte. Ja, är du taggad? Nej, det är jag inte. Jo. Nej. Tror du? Ja, det kommer nog bli... spännande. Ja. Det kommer bra. Ja. Fan. Va? Nej. Vad säger du? Det är inte kul. Alltså, ska vi bara sitta här eller ska vi... Jag är gärna ryggen. Nej, men vi sitter väl. Vänta, fan, är det för jävla kloss bakom ryggen? Så. Är det någon här? Så får ni gärna ta på de här grejerna här framme. Är det något? Har du koll på tiden där förresten? Nej. Vad bra, nu vet vi att du är här. Kan du göra det där en gång till? Tack, tack så mycket. Är det en dam som är här, så gör det där en gång till. Är det en man som går fram? Tack så mycket. Tack. Vad ska jag fråga? Jag vet inte. Tack så mycket. Vi vet att du är här. Är det Erik som går fram? Tack så mycket. Jag får psykbrett alltså. Klart av det här. Har du fortfarande ångest över dina barn? Mm. Är du här för att be om ursäkt? Erik, försök gå ifrån. Vi vet att du är här. Du behöver inte fråga något. 2 minuter. Tack så mycket. Nu har vi sett att du har gått ifrån. Nu vill vi ställa en fråga. Är du här för att be om ursäkt, så gå nära. Så att du piper igen. Är du här för att visa att du är här för oss? Är du här för att du vill visa för oss? Jag fattar inte. Inte heller. Jag vill
Det är jättesvårt att tyda dig nu. Frågar du något mer? Nej, jag vet inte. Jag kan inte fråga något. Är det någon mer i det här rummet än Erik som går fram till den röda lampan? Okej. Det är bara du, Erik. Vet du om att du är död? Nej. Tack så mycket. Du kan kliva den. Nej, jag vet inte. Men vi avslutar sen. Sen gör vi om det här för att... Ja, vi har varit här i 5 minuter i alla fall. Ja, men för grejen är att... Nej, hon frågade om man visste att han var död. Jävlar vad det började pipa. Fan, började pipa? Ja. Nej. Och jag kan säga så här. Det är bara okej, tack. Du kan gå ifrån. Nej. Det slutar inte pipa. Okej, då går vi härifrån. Och det fortsatte pipa ända tills vi hade gått ur huset. Då slutar det. Så att, ja. Fan vad härligt. Vilken pip. Alltså. På rampodden. På rampodden då. Den röda, eller? Ja, den röda. Ja. Mm. För den har ju varit tyst lite länge. Nej, den svarar på frågor och sånt hela tiden. Ja. Det var väldigt creepy faktiskt. Det kul. Ja. Mm. Ja, då fick ni valuta. Mm, ja. Valuta för det, ni som inte ville. Så. Ja, jättekul. Ja. Ja, nu är det svart. Ja, men sen är det så jäkla svårt också att fråga några vettiga frågor. Ja, man vet inte vad man ska fråga. Så bara, vet du om att du är död? Men typ så gillar att bada. Eller hur? Så, så. Långa samtal. Ja, exakt. Ja, hur gör vi det här då, Him? Nej, men det var häftigt. Ja, men vad kul. Det var mycket bra. Mycket bra. Då tar vi vem vi kan nu. Har vi kvar? Det är kvar, ja. Nästa är svart med vann. Svart med vann. Den är farlig också. Sista sitter i gungstolen. Men nu körde vi även lite. Så alltså... Svart med vann. Ja, där flaskan inte pekar på att få gungstolen. Ja. Det är ju simpelt båda två. Ja. Hur gör vi nu då? Vi bara kör det. Ja, Matti. Matti, svart med vann. Svart med vann. Gungstolen. Ni vet. Nej, du har varit eller nej? Det är vi. Det är svarta det. Madame. Bröderna. Ja, bröderna. Bröderna. Hur känns det då? Bröderna svart. Det är jävligt konstigt ljus där. Ja. Vad sa du? Ja, jag är taggad. Jag gillar uppe va? Ja då. Mm. Är du inte rädd för sånt här? Nej. Nej. Jag tror inte riktigt på svarta madame faktiskt. Va? Kanske jag fångar snart. Ja. Ja. Matti. Ja, jag är taggad. Jag vill bara in i huset. Är du rädd då? Nej, inte än i alla fall. Men jag får bli eller kanske. Nej, sjukt alltså. Jag ser, alltså det är vidrigt att bara kolla i den här. Emil. Jag vågar knappt här. Är det sant? Kör. Många gånger ska man säga då? Vet inte. 3 gånger. Alltså det är ju någon... Ska vi köra den? Mm. Ja, den färdiga. Kör. Svarta madame, svarta madame, svarta madame, kom fram.
Finns det någon här? Va? Oh shit, vad vidrigt. Vem gick bakom oss? Va? Oh fy fan, vad vidrigt. Ja men Emil, för helvete, vänta på mig. Va? Det behöver inte gå. Jag bara knakningar kan ha varit efter vi har varit där liksom. Vi stod ju där. Fan, vidrigt att gå så här alltså. Ensamma. Ja, nerifrån. Ja, nej. Aj. Jag ser ingen. Gå en runda här inne, man. Vi gick ner. Så var det någon som sprang där uppe. Snickare? Ja. Hej! Händer något eller? Ja. Man blir jävligt rädd när man går runt så där själv alltså. Ja, för bara ser den här. Men när vi gick ner så hörde vi någon springa där uppe. Nej. Jo. Små koppla steg. Det var vidrigt, men då när vi gick in och när du följde med. Ja, ja men det men var helt galet. Ja, eller röster ju. Helt galet. Ja, det var. Vi får se om vi får det på kamera också. Men som sagt, det läskigaste är ju bara att man är två och bara går runt där. Ja. Usch. Ja, var det om jag någonting då? Nej, men det var ju där vi hörde. Ja, att någon sprang där uppe som gick där uppe när vi gick ner. Ja, men den. Vi tänkte att vi kör spökjakt allihop. Ja. Så... Någon som vill kolla här i jordkällan? Ja, absolut. Men däremot hörde jag någonting här nu. Nu? Vad var det som lät? Det var typ, alltså han var jättesvagt. Röst? Nej, alltså något prasslande typ. Det hörde också, eller? Kanske typ att någon tog klänningen eller alltså något sånt jättelitet. Den här. Oj, oh, jävlar. Den här är jävligt fräsch. Kommer ni eller? Åh, den här är jävligt kuslös. Den här var äcklig. Ja. Släcker ni lamporna sen eller? Vad stor den var. Nej. Nej, den är det. En jordkällare va? Men då lämnar man inte så. Jag ser inget. Så, släck lampan nu. Nej. Släck. Ja. Finns det någon här i det här rummet? Kom fram till oss, till våra mätare. Eller vem vi har mätare överhuvudtaget. Kom fram till den. Släck, jag hade varit den där. Ja, den där kan man på. Tänk om Ellie kommer in där.
Han bara, nu är ni fast. Men... Jag här inne fick jag inga jobbar alls. Nej, det var bara... Tyvärr inte, jag fick verkligen inte det. Nej. Vi knallade ut då. Sista chansen, finns det någon här? Finns det en demon här så visar du gärna. Nej, jag blundar. Nej, det verkar lugnt. Men man måste vara seriös alltså. Ja, det känns som att vi är seriösa. Det blir ju inte det. Det tog man måste alldeles liksom för lång tid. Frida, vill du prova en gång? Jag tror att man ska kanske bara vara några stycken här då. Och sen, men jag tror inte det funkar i vilket fall. Yes. Ska vi prova? Ja, ja. Ska vi tre prova? Vi är relativt pigga eller? Ja. Vi kör på den där snurrgrejen igen, den var bra. Ja, vi blundar då. Mm. Och så ska vi köra den där ramsan som vi gjorde eller? Mm. Jag tyckte den... Okej. Vi gör det där. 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 Det är nästan på just det, men ja. Är det någon här som vill prata med oss nu? Är det till jag när han ligger kvar där? Det är några bokstav. D eller vad står det? Det är så lugnt. Yes. D var första. Jag gick in på. Eller är det kul? Det är upp och ner. Där. E. Demon. Oj. Sluta. Demon. Det är någon som luktar. Yes. Det ser ut. Är det ni som vill peta på den? Jag gör ingenting, kan jag säga. Det är någon av dem i så fall. Jag tittar inte ens vad vi vet nu. Har du någon koll på vad den har för käftväxten är? Deo. Den går till Ouija hela tiden. Deo, och sen Deo, yes. Ouija. Oh, yes. Jag frågar ju om det är någon här som pratar om det. Jag försöker säga att den är den personen. Hon ska byta plats. Det känns som att vi gör så evigt. Varför känns det som det? Vad du gör vi? Gör den där? Ja. Ja, jag känner också. Om man känner liksom. Gör den där? Nej, det var kul. Kul. Nej, det var det. Det är och... Nu då? Vad stannar den på? Åh. Fan, är det där? Någon är i köket. Ja. Demon. Ska vi spela det här? Vad stannar den på? Ingenting. Men vad var det för något? Var det någon som... Ja, var det, visst var det där? Matti, koncentrera dig här nu. Är det någon som... Vi får inte avbryta bara. Matti, koncentrera dig här. Vi kan inte skjuta det här nu. Nu har vi öppnat det här.
Om jag kollar på riktigt nu och den har skrivit det är mål så är det inte så jävla bra. Nej, för så fall måste vi avbryta det snyggt om vi ska avbryta. Eller när vi ska avbryta. Jag har någonting där nu. Mm. Är du en kvinna? Nej. Är du en man? Orakel, står det. Hår, vad fan är hår? Är det vad är boxen hår för någonting? Yes. Fan, det är så fint. Jag med. Orakel, det är typ någon färg. Men hår, vad kan det vara? Fia, typ. Ja, typ. Fan, jag har inte sittat med ryggen av något dörren. Ja. Ja. I. Hej. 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 Ja, i. H. Hej. Hej. Är du ett barn? Det känns som den lyfter sig nästan. E. Vad är Erik? Han heter ungen. Det ska man ha ett block att skriva ner på. Nu kommer jag orakel igen. Men... ja. A, I. Nej, L. L. Eller när jag sa yes på att nej, de know att han inte var mark. Men vi ska bara fråga saker, ska inte behöva vara om. Ja, så vi frågar nu. Ja, men jag tänker på några frågor som inte är gamla. Bor du här? Men ska vi inte fråga om den? Nej, det ska man inte göra. Nej, jag vet inte. Vadå? Det måste vara. Vi har gjort det hela tiden. Ja. Vad heter du? Nej, men det är ju om, inte om andra. Det är ju om spöken när vi har frågat på dem. Men inte om tolken. Vet du hur gammal jag är?
kanske gäss. Yes. Men den är inte riktigt i, men den är ju emot gäss. Yes, yes. Kan du säga hur gammal jag är? Tacka och sen att ni får be att få avsluta. Liksom. Tack för att vi fick prata med dig. Vi vill avsluta, eller ska vi be om att få avsluta? Vi vill avsluta nu. Goodbye. Vi vill avsluta. Tack för att vi fick prata med dig. Är det ni som gör så att den snurrar eller? Nej. Vi går ner till goodbye. Goodbye. Jag hoppas jag avslutar. Jaha, vad fan känner... Om det inte var ni nu som rörde den. Hur kändes det liksom? Skumt. Jag var nästan lite skraj ett tag. Så här obehagligt. Men alltså... Det var ju början, det var konstigt. För... Nu var det något ljus där. Är det någon öppen? Nej. I fönstret var det. Jag fick ju det här också. Jaha, det var kanske för att du... Orakel, den här ringer den igen. Ja. Jo, men oraklet. Sen beställde ju för att när vi sa... Och sen frågade jag, finns det någon här som vill prata med oss? Och då bokstaverar den ju... demon. Ja. Men fint. Ja. Ja. Och sen, du såg ju någonting här. Du blev ju livet. Ja, fan. Och då började efter en bokstavera det, då började det, då hände det saker där. Nej. Men alltså först var... Nu ska vi sova. Yes. Ja. Vad vill jag med göra? Nej, men det var häftigt att den rörde sig. Det har jag aldrig sett faktiskt. Ja. Det bara knakar ute hela tiden. Kör. Ja, shit. Det är inspelningens grejen också. EMF:en gav utslag nyss. Rätt mycket, va? Mm. Precis när vi avslutar spiritboxen. Nu ska vi köra knäckt. Så. Fråga om man kan komma och ställa sig bredvid. Kan du komma här och ställa dig bredvid mig? Du är i väggen. Så heter din mur liksom. Står och dansar. Vad vickar du fötterna för? Va?
Ser ni eller de andra? Ja. Ja. Finns det någon i väggen som är inmurad? Så jag knackar ut dem. Ja. Någon hemma? Och så. Niklas. Ah, vänta. Oh, du har den. Nu är den på väggen. Han kommer där. Här? Ja. Ja. Han är på väggen. Ni är ju för fan i väggen. Ja. Försök att ta ett tag i hans hand. Gå lite mot närmare väggen. Så försöker du... Ta Jonas... Han stack. Han stack. Jävlar. Det där är ju bara en platt vägg. Ja. Det är ju den här. Skorsten. Eller... Inte skorsten, vad heter det? Men det där var skumt, för den rörde sig också. Eller så... Kan du komma jag tillbaka till Jonas? Jag brukar inte på väggar liksom. Det kan ju mappa upp alltså, om det är stolar och sånt där. Gå tillbaka till Jonas där. Du som var där nyss. Jonas, ut med båda armarna. För du ser ju, kolla, nu är mappen inte ens Jonas också. Så det är ju så här... Nu är det... Nu. Vi tror någon felmappningar på stolen. Men nu är det... Nej. Så det var något i rummet där? Ja, där var det något. Det var ju mitt i här också. Ja, det var ju i dörren. Var det någon i dörröppningen nu? Var det någon som hade skrivit att de hade tider vid 12 och tid och vid 3? 02.37 var den. 02.37? Mm. Jag vill ner där i källaren så för jag får inte vara där. Mm. Men då så fall stämmer det, för det var ju vid strax efter 12 du började. Så när han ner sig, då kanske du börjar vid 3 igen. Ja. För det var det du gjorde för några andra. Mm. Är det någon som vill följa med mig till källaren? Jag fryser så jävla mycket, man känner. Ja, men jag... Jag kan göra. Har vi någon? Nej, eller var det du? Nej, det där är inget. Nu satt någon på bänken. Jag lägger den här. Är det någon på bänken nu? Finns det någon här nere? Har du, man hör dem där uppe. Jag ryser lite. Det mappades upp här precis. Vi har hört att det ska finnas demoner här. Om det finns demonisk aktivitet... Gå på den här gröna lampan på bänken, så vet du. Det är en gubbe i alla fall. Ja. Vi ser dig nu. Du sitter på bänken. Var sitter han där? Jag vet inte. Det är ingenting där. Nej, det är där. Eller är det där? Men du, ja, det behöver... Det är antagligen dem, men om vi får den att göra några grejer. Mm. Visa det för oss nu. Och är du inte en demon så kan du ta på den här gröna lampan också. Hur jävla han låter. Dörren när vi såg att du var där. Lät den färg. De sa det i kameran. Ja. Vi såg det där nere. Du är i kameran här. Ja, just
Ja, men det är någonting där. Fan vad häftigt. Det gick, var det bara grönt eller? Ja, orange. Orange, då är det vibrationer. Det håller på ganska länge. Grönt var det. Du måste, nej, du måste vidra det. Varje gång. Nu går jag då. Alltså det är typ så fort vi gör något annat och grejer och tänker på något annat, då börjar det känns det som. Om dörren i andra rummet, knacka 3 gånger. Det är kul. Ja, det blinkar här. Va? Om ingen har mobil på så blinkar den här. Vart då? Den. Ja, men där var jag. Ja, men vafan. Så? Ja, det var det roliga. Det är ändå roligt. Nej, men nu, titta. Det blinkar massa. Ja. Ja, det gör ni. Det är ingen som är på nu. På Ouija-brädan. Ja. Amerikan, har du stängt av den eller? Mm, hon stängde av och sen gick den upp till rött flera gånger. God morgon! Nu var natten... Ja, den var slut. Nej, den var slut, ja. Vi klarar oss. Ja, vi har sovit här inne. Jävligt läskigt. Ibland. Mm. Ja. Då och då. Ja. Jag var mest rädd för älgen. Precis. Ja, håller man. Ja. Nej, men... Helt alltså, okej natten. Jag tycker det har varit en väldigt spännande natt. Ändå på väldigt många sätt. Mm. Alla har ju upplevt någonting. Mycket ljud och röster och känslor och sånt där. Och folk som har sett eller tycks sett grejer liksom. Mm. Så. Och det som var mest spännande tycker jag de här egna uppdragen var. När vi gick 2 och 2. Mm. Det var lite roligt. Det var ju läskigt. Mm. Ja, faktiskt. Och sen Ouija-boardet som demon kanske eller? Mm. Ja, precis. Väl det. Det som är att vi kollar ju inte ens, så vi kan ju inte ha fuskat. Det var ju John som fick fuska. Läsa. Nej, men läsa vad som stod och han rörde ju inte. Så. Mm. Så att man får se om vi får en demon med oss. Det vill vi inte. Vinnarna, vad tyckte ni då? Ja, det var första gången så tyckte jag det var bra. Alltså det var spännande. Mm. Men det var... Ja. Sällskapet var konstigt. Nej. Helst inte med er. Nej, men det var vissa grejer som man inte riktigt kunde förklara varför de hände. Mm. Det var lite... Ja. Ja,
det var väl det. Ja. Så ni får prenumerera på båda kanalerna, UAE och Spökjakt Sverige, och tumma upp. Och... Ja. Så syns vi nästa spökjakt. Ja. Hej!